Jag är nervös. Ja, jo, men det är jag också. Okej, bra. Hej allesammans. Imorgon så ska vi spela mot Österrike. Och jag och Sofia sitter nu här och ska se vad vi minns från vår förra match mot Österrike. Okej, då kör vi första frågan och det är: när mötte vi Österrike sist? Jag vet inte det. Nej, jag har faktiskt ingen av mig borde ju veta. År och månad, år och månad. Det måste jag ha. Jag gissar. Kikar du till här? Nej. Nej, jag litar inte på dig. Jag tänker tänka vilken månad var detta. Nej, nej, förr i... Nu kommer jag på något, vänta. Jag kom på någonting. Vänta. Ser. Mm. Förlåt att det tog så lång tid, men vänta. Det är helt okej. Ja. Är du klar? Ja, ja, ja. Okej. Okay. Kör vi då. Mm. Nej, men sluta! Ja, jag var i alla fall närmast. Ja, det var det. Jag visste att det var på våren, fast jag skrev oktober först. Jag tänkte oktober först också. Ja. Nej, det kan inte vara oktober. Nej, men Fia, kommer du ihåg hur den slutade då? Ja, det gör du. Ja. Ja, är du rätt? Ja. Vad är det du skrev? Va? Nej, vart det 2-0? Åh, oh, vad skönt att det var. Men det var för att du försvarade så att visste att vi inte hade släppt in något. Åh, oh, nej. Jag gjorde ett av målen och jag undrar vem gjorde det andra målet. Mm. Vet du det? Ja. Okay. Oj, hur skriver du långt? Och ritade du målet därifrån. Okej, okay. Okay, ett, två, tre. Jag ser en björn. Ja, jag med. Ja. Vad fint du skriver, det här är pinsamt. Men sluta. Det var nästan. Nu kommer vi kolla på Nathalies mål. Och nu ska vi gissa var i målet hon sköt. Har du koll på detta? Nej, men alltså det här vet jag inte. Jag tog bara första instinkt. Ja. Nej, men vänta. Jag kommer ihåg. Nej, det gör jag inte. Kör vi. Kör vi. Alltså jag skrev nere vänster. Nej, men gud! Tidigare. Alltså, det här är så jämnt. I matchen mot Österrike så firades en svensk spelare för en utmärkelse. Och för vad var det? Har du koll på det här nu? Kan ha. Åh, jag kommer ihåg att det firades en från Österrike däremot. Som gjorde sin sista match. Åh, oh, vad kan det ha varit? Fia, varför har du sån koll på detta? Nej, jag har ingen aning. Gud. Jag drar till med något. Ska vi vända då? Ja. Men va? Jag tänkte så här, är det du? Jag bara, nej, men det kan inte vara. Det kan inte alltså, vara så jag enkelt. Var så nervös när jag skulle ställa frågan. Jag tänkte, ni får inte se så. Åh, oh, jag tror jag vet. Jag fick ju lov. Jag kunde inte. Jag fick, så satt och tänkte jag lite. Jag bara, men nej, men det kan inte vara Fia för då hade det varit lite enkelt. Med andra ord. Fusk. Fusk. Men vad är det för fråga som ja, du men... absolut kan? Men du får ju hålla koll på dina medkamrater. Jag kände väl att det var något. Nej, men som avslutande fråga här då så ska vi gissa vilka som startade matchen. Och eftersom att jag ligger under med ett poäng så får jag starta. Va? Okej. Okay. Då säger jag Sofia. Ja. Amanda. Jag säger Nilla. Då säger jag Caroline Seger.
Nathalie Björn. Men starta inte om! Nej, det visste Nej! Jag. Hon hoppade in. Jag tänkte säga Hedvig, var det rätt? Oh! Ja, jag tänkte säga Hedvig. Ah, jag tänkte inte avslöja vilka som var i backlinjen, för du hade inte koll. Nej, det hade jag inte. Nej, för att jag var din mitt ytterback. Ja, okej. Okay. Ja. Du. Ja, men jag hade ju en fuskfråga, men jag vann ju på den här också. Så att det vart ju ändå vinst till mig. Även om jag inte hade fått den där. Du hade ju rätt innan att jag skulle vinna. Det var ju. Det var. Ja, jag går hem. Jag var verkligen så dålig för det. Jag blev så hem, nej fan.